Hej och välkomna till Tonen spelar. Jag trodde jag skulle säga det den här gången. Ja, du var jätteduktig. Jag behövs inte ens på min kanal. Hej och välkomna i alla fall till Dunderspelar. Där Bastian är supertaggad. Ja. För nu ska Bastian äntligen... Vi har gjort en video där du förklarar lite grann om hjältar, Bastian. Mm. Vi har gjort en video där du visar upp Brigitte. Men nu vill ju du spela dina favorithjältar. Du vill ju visa upp dina favoriter. Just nu kör jag Junkrat. Junkrat. Och jag skulle faktiskt säga att det här är kanske din favorithjälte. Mm. Det är den som... Det är ingen hjälte, det är en skurk. Ja, han är väl lite en skurk. Men i det här spelet kallas alla karaktärer för hjältar faktiskt. Mm. Lite märkligt. Men när du sitter och spelar den här på Overwatch på Xbox då är det, och jag går förbi, då är det ofta Junkrat du spelar. Mm. Vad kan man göra för roliga grejer med Junkrat då? Vad händer när han skjuter till exempel? Vad har han för skott? Sådana där kulor som sprängs. Ja. De tål bara de här. Och så har du en spray där, ja. Det är min karta hur man bygger Junkrats skjuter. Ja, precis. Men vad kan han mer då? Han skjuter båda, ser man väldigt tydligt. Så där bygger man hans skjutare. Men, du sa, han skjuter bollar som sprängs, som exploderar. Mm. Vad kan han mer göra? Är det det han kan göra bara? Nej. Nej? Kan man få se lite då? Vad kan han göra för något? En fälla. Där har vi den. Bomb. Precis. Och sen så när du spränger den, såg du vad som hände med dig själv då? Mm. Vad var det som hände då? Oi! Precis, du flög iväg. Så den kan man göra väldigt roliga grejer med. Där sitter pruttmalajen. Pruttmalajen. Vad finns det mer för roliga grejer med Junkrat då? Men. Skulle du inte kunna visa, för snart har du ju ultimata. Mm. Och det är ju en av dina favorit-ultimates. Ja, jag har coola moves med dem. Har du coola moves med hjulet eller med Junkrat? Med moves. Klar. Mm. Där, det där coola moves. Kan du göra det själv? Ja, det var coola moves. Ja. Men ska du göra så att du skjuter lite grann på robotar så att du får... Jag vet inte vad du håller på med det. Men för att jag tror det räcker med typ två skott eller sånt där på motståndarrobotarna så har du din ultimata. Så kanske du kan visa den. För jag vet inte om du har berättat vad den ultimata är. Nej. Vad är det för något? Ska du berätta för tittarna vad det är för någonting? Vad säger du? Ramaha. Säger han så när han drar den? Fire in the hole. Eller jag vet inte vad han säger. Men, Ramaha. Ja just det. Så, exakt så säger han. Men vad är det för någonting? Vad händer då när han gör den? Men vad är det för någonting? Det är däck! Det är däck. Ja, nu har du ju det. Får vi se däcket då kanske? Fire in the hole! Fire in the hole! Jag ser man kan åka på väggar med den där. Där, ska du spränga den eller? Eller vad? Hoppa! Snyggt! Det var en evighetsfärd där. Till slut hittade du någon. Det var jättebra ju. Ska du visa någon annan hjälte? Du har ju några favoriter. Jag skulle vilja se? Widowmaker. Ja, jag tänkte det också. Den här vägen kan man ta. Mm. Och du blev ju så himla glad för att du fick ett nytt skin till Widowmaker från ingenstans. Du bara satt på Xboxen en dag så fick du ett nytt skin. Mm. Blev du ju superglad. Vad är det som är så kul med Widowmaker då? Jag så här. Ja, du tycker enterhaken är riktigt rolig. Mm. Kan du inte visa hur du gör? Hon har också fällor. Ja, hon har en liten fälla där. Precis. För, du är ju ganska... När jag var liten då trodde jag att det här var en insekt. Ja, det ser precis ut som en insekt. Jag tror det är lite idén att det ska se ut som en insekt. Men hur besegrar man fienden när man är Widowmaker då? Så. Har du någon fiende här då som du kan träna på? Mm. Om man vill göra jättemycket skada då, om man vill besegra fiender snabbt, vad gör man då? Skjuta i huvudet. Okej, och då blir de besegrade snabbare. Ja, det gick väldigt fort faktiskt. Alltså jag tycker du är väldigt duktig för att vara 3 år alltså. Men jag tänker att köra någon annan. Ja, byt hjälte om du vill. Roadhog är också min favorit. Ja, Roadhog är en av mina favoriter också. Jag älskar att spela Roadhog. Och Diva. Jag kan ta honom. Jag tar Diva det. Tack väl. Du gillar att man kan flyga med Diva. Så har hon sina de där små mini...
raketen eller vad det är. Mm. Oj, vilka märken det blev. Mm. Var det du som gjorde dem? Ja. Vad har Diva för ultimata då? Hon hoppar ur roboten. Nu är jag här igen. Ja, vi ska sätta på den här så att vi kan höra vad du säger också. Så, då är du tillbaka från toaletten, Bastian, i toabesök. Och nu har ju du fått ultimata. Nu lägger den där. Oj, det här kommer en stor smäll. Han kommer inte krock. Han kommer inte undan. Nej. Så är det. Ja. Ska vi göra så att du får testa en sista hjälte innan videon är klar? Mm. Vilken vill du testa då? Eller visa upp? Jag tänker bara spela så här. Ska du bara spela Baby Diva? Mm. Springa runt utan roboten. Men ska vi avsluta videon här då? Är det något du vill säga till tittarna? Nej. Finns det ingenting du vill säga till tittarna? Nej. Okej, då får jag säga. Som sagt, nu har vi gjort några videos tillsammans. Det här, jag tror det är tredje videon. Och har ni förslag på videos som jag och min son Bastian kan göra tillsammans? Det behöver inte bara vara gameplays. Det kan vara gameplays förstås. Vi har funderat på lite unboxings och sånt där. Så kommentera jättegärna det. Så ser vi vad vi kan göra, för du är taggad på att göra fler videos. Så alla förslag är bra förslag. Nej, och, vi gör jag. Ser du skjuter som en vilde. Ska vi göra så att vi säger hej då, då Bastian? Hej då! Toodles! Vad är det jag hör? Har Adrian börjat streama? Ja, det stämmer. Adrian har börjat streama på twitch.tv/starkaadrian och streamar uppskattningsvis en gång i veckan åtminstone och spelar allting ifrån Overwatch till Overwatch och ibland även Overwatch. Kanske att jag spelar annat också. Men mest Overwatch. Så chillar jag över till twitch.tv/starkaadrian och börjar följa denna superkarismatiska charmknutte när han spelar datorspel. Länk ligger i beskrivningen.